Italia klimat och sport var peace, respect, innovationer! Bravo, bravo. Vilka props man kom fram och sätter igång. Jag vet inte varför jag kommer från Umeå. Det är jättekul att vara i Uddevalla. Det känns jävligt härligt. Det börjar så här. Martin går framåt, Mark går tillbaka. Som sitter utan slut. Står och stampar, men så letar en väg in. Inget är enkelt, inget är lätt. Känns alltid som samma skam. Som går in i ett och samma hus. Och bara en av mindre utslåg i mörkrums ljus. Och alla ska de kasta bort ett helt kvartal ihop. Men ni och andra stolt skott i något korkat mediaskog. Där själva pointen är ett stort offentligt ingenting. Och själva ingenting, det säger då blir en happening. Men kasta solidariskt bort sitt liv och titta på, jo, om jag är den och han blir då slipper slå mig på. Jobbar med att få till en rättvis handel. Och rättvis i det här fallet betyder rättvis i förhållande till de u-länder som vi handlar våra råvaruprodukter i. Deras gräsliga brott det var att de hade suttit på en uteservering och lyft sina glas och sagt för friheten. Det gjorde man inte då 1960-61 i Portugal. Portugal styrdes. Vi har 181 000 medlemmar ungefär i Sverige, uppdelade på en riksorganisation, 24 länsförbund och 270 kretsar. Vi står bakom den tuffaste miljömärkningen som finns i Sverige, Bra miljöval. I'm sorry.
varför Greenpeace behövs och vad vi gör. Så ni kan köra igång den där uppe. Kommer det bli grymt.